Ja, lite åt sidan. Nu står vi här med en riktig profil, Enzo Brito. Enzo, hur är läget? Det är bra. Berätta om din match idag i Salka Opens 12-årsklass. Jag vann matchen men jag spelade inte så jättebra. Det är mycket framsteg att jobba på. Vilka framsteg? Till exempel min forehand. Jag tycker den är grym. Jag med. Enzo, vem är din favorit på touren? Zverev. Och i Sverige? Ymer. Vem av dem? Mikael. Kan du hans smeknamn? Nej. Big Mike. Big Mike. Vad är det bästa med Salka Open, Enzo? Att spela matcher. Riktigt bra svar. Du, hur har du firat jul och nyår? Bra, jag fick några presenter bra. Enzo, var hittar man den bästa kebaben? Äter du kebab? Nej, inte så mycket. Favoriträtt innan vi släpper igen så. Kinamat. King, tack.